titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Det här gäller inte för alla, såklart. För jag har ingen aning om hur Isabella ska lära sig att älska sig själv. Men jag vet i alla fall hur jag gjorde för att växa lite som människa. Och då har du en lista på detta då? Ja, det är en liten inspirationslista tagen från mitt eget liv. Vi börjar med punkt 5 då? Ja. Eller 3 eller 4, vad vill du börja med? Nej, vi börjar på slutet, punkt 5. För jag tänker så här, man ska inte bara förverkliga sig själv och gå inåt, utan man ska även tänka runt omkring en. Liksom rensa upp sitt liv lite för att kunna lära sig att tycka om sig själv. För det finns massa orosmoln här som... Just cirkulera runt det. Och då pratar vi till och med vänner som man ibland måste stryka på listan. Ja, precis. Dun, dun, dun. Så, ja. Nummer 5. Lyft dina egna styrkor och fokusera på dem istället för allt det negativa. För vi är bra på så här, men jag kan inte det här, och jag har en ful näsa, jag har för små bröst, mina pattar är inte tillräckligt snygga, eller vad vi snackade om sist. Vad snackade du om? Vad var jag, Jakob då? Det var en sändning faktiskt, du kanske inte lyssnar. Vi pratar alltid om bröst, inga konstigheter. Nej, men att man fokar på det. Det är svårt att boosta sig själv på det här sättet och se de här, för jag är också en så här leta fel person, vilket gör att det blir ju outhärdligt också att leva med en sån människa. För då letar jag ju såklart fel på min partner också. Precis. Gud vad charmig du lät nu. Ja, jag är lite charmigare än så. Jag bara säger att det kan bli problem. Ja. Men då tycker jag att du ska, efter du slutar idag, gå hem och göra en lista. Vad är det jag är bra på? Vad tycker jag om med mig själv? Och vad är det jag tycker är kul att göra? Men vet du att jag brukar faktiskt skriva en må bra bok där jag skriver så här bra, 3 bra saker jag har gjort varje dag. Ja. I alla Mia Törnblom. Ja, precis. På riktigt. Ja, på riktigt. Men vilken liten så här mysfarbror du är. Men jobbigt om man inte kommer på 3 saker. Ja, men det gör man. Det gör man. Man gör det alltid bra saker varje dag. Ja, det gör man faktiskt. Okej, nummer 4. Det här passar ju lite in för er, ni som jobbar i offentlig miljö. Undvik elaka kommentarer och ta inte emot skitkritik. Hur undviker man? Man behöver inte gå in och läsa till exempel. Men när man får ett reply på Twitter så ser man ju det när man kommer. Precis. Det finns ju vissa ställen som det inte går att undvika. Och har man en blogg där man måste godkänna en kommentar så ser man den också. Men till exempel de här videoklippen som läggs ut på YouTube, där skriver folk så mycket skit så att det är inte sant. Det där läser inte jag. Men borde man inte också undvika att ge elaka kommentarer, för att det i sig bottnar också på någonting som ligger hos en själv. Absolut. Att om jag har ett behov av att uttrycka mig elakt mot dig, så har jag har ju ett problem med någonting som förmodligen inte är dig. Nej, precis. För då mår du väldigt dåligt själv och så måste du trycka ner mig för att kunna lyfta dig. Men när man läser den kommentaren, ska man skita i den eller ska man svara tillbaks? Eller ska man alltså det beror helt på varje... Nej, det tycker jag inte man ska göra. Du behöver inte lyfta att de har sagt så överhuvudtaget. Nej. Skit i det liksom. Ja, det är roligt att du säger det innan vi går vidare. Jag fick på Twitter någon som skrev något elakt. Jag blockade han direkt nu bara. Pang, det är ingen idé. Det var hans första gången han skrev något på min Twitter. Jag bara, men fuck it, hur kan du starta upp sådär? Det var det sämsta jag varit med. Block direkt bara. Bra! Tack! Bort med dem! Mer av Jacquelines lista alldeles strax. Plats nummer 3 till nummer 1. Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.